Det är nu det är viktigare än någonsin att ge fan i säljknappen. Tyvärr så är det lite omständigheter i världen just nu. Och det påverkar dina pengar. Dina pengar som är investerade på börsen. Det är ingenting som man kan rå för. Det är ingenting som man kan förbereda sig på. Det är tyvärr någonting som man måste acceptera. Men det är i de här tiderna som du kommer lära dig så otroligt mycket om dig själv och hur du påverkas emotionellt av hur dina pengars värde går upp och ner på kort sikt. Vi vet inte vad som kommer hända. Men en sak som vi vet kommer hända. Det här kommer en dag att gå över. Och då så kommer det se annorlunda ut. För det har hänt sådana här saker genom tiderna tidigare. Och då har det återhämtat sig. Så gräv inte ner dig nu för att du ser röda siffror på ditt konto när du loggar in. Det är extremt viktigt att vara långsiktig och ta vara på dipparna. Det är i sådana här lägen som du kan hitta riktigt bra fynd på marknaden genom att investera mer. Hur konstigt det än låter så är det faktiskt sådana här tillfällen som är perfekt för dig som är intresserad att gå in på marknaden. Det är alltså nu du ska köpa ifall det är så att du är intresserad av att göra det. Om det är så att det känns jobbigt, ta ett djupt andetag, logga ut, gör någonting annat. Försök glöm bort det här för en stund. För det kommer bättre tider, tro mig. Oavsett vad som än händer så kommer företagen som du är investerad emot att återhämta sig. Och när det vänder uppåt, som ingen vet när det kommer hända, då kommer det gå riktigt mycket uppåt. För det är det som vi har sett historiskt när vi har tittat på vad som har hänt i tidigare kriser. Så är det då ett bra läge att handla just nu på börsen? Ja, det skulle jag säga. Det är det. Men tänk på att gå inte in med allt som du har ifall det är så att du tänker börja investera just nu. Utan gå in lite med lite i taget, dutta in dig så att säga. För det kan vara så att det fortsätter ner. Och det är också en fråga som jag ofta får. Är det så att det kommer fortsätta ner, kanske man ska sälja sina aktier eller fonder just nu och sen försöka hoppa in när det har gått ner ännu mer. Men det här är ganska vanligt att folk gör. För att det som händer just nu när det är oroligt och ovisst och man inte vet vad som kommer hända, det är att folk säljer till exempel sina fonder, men de vet inte att det tar 1, 2, 3 dagar ibland att sälja sina fonder. Och om det är så att det är extremt många som säljer sina fonder så kan det ta ännu längre tid än så ifall det inte finns några köpare. Och det här gör att börsen kommer gå ner. Så sakta men säkert kanske det fortsätter ner och sen planas det ut lite grann. Och sen så går det upp lite grann och sen kanske det kommer gå ner lite till. Och det är ingen som vet exakt vad som kommer hända och när det kommer sluta, vart det kommer bottna. Så mitt råd till dig ifall det är så att du vill börja investera just nu och ta vara på den här nedgången, det är att köp in dig med lite åt gången. Alltså dutta in dig. Köp lite idag, köp lite imorgon, köp lite nästa dag. Fortsätt så, sprid ut dina köp för du vet aldrig när det väl kommer bottna ur. Om vi tittar på datan och statistiken sedan tidigare så är det så att börsen generellt sett har återhämtat sig inom några månaders tid när man kollar på sådana här liknande händelser. Så det är därför som jag tycker att det är så extremt viktigt att du tar det lugnt nu när det här sker. Få inte panik, världen kommer inte gå under. Ja, det är jobbigt, det är en allvarlig händelse, men även det här kommer att gå över. Företag kommer att överleva, kommer fortsätta göra vinster och därför kommer inte börsen att krascha. Det kommer att gå ner, men det kommer också att återhämta sig på sikt. Så alla dina pengar, de kommer inte försvinna. De sjunker tillfälligt i värde och för dig som är sugen på att köpa mer, ja, då får du också fler andelar för pengarna som du investerar just nu. Så för dig som precis har börjat, ja, då kan det vara ett bra tillfälle till att våga stoppa in lite till. För om du ser på 3-5 års sikt så kommer du förmodligen, jag lovar inte någonting, jag kan inte svära på det, men förmodligen så kommer du se tillbaks på den här tiden och ja, rycka på axlarna och tänka, oj, varför köpte jag inte mer?
Jag hoppas att du uppskattade de här tipsen, och ifall det är så att du vill sätta igång så har jag länkar i beskrivningen och kommentarsfältet nedan, och jag har jättemånga guider till vart du ska börja spara ifall det är så att du vill börja investera. Men jag förstår ifall du är osäker och att du tycker att det här är jobbigt, men ta det lugnt, för det här kommer också gå över en vacker dag. Ta det lugnt, ta hand om dig där ute. Ha det så gött, så ses vi i nästa video. Ciao!